Välkomna! Kan ni höra mig? Jajamän! Jättevarmt välkomna till Kalmarsalen och Ekonomihögskolans examensceremoni 2017. Mitt namn är Maria Brengdahl Bengtsson och det är jag som har fått äran att leda er genom denna ceremoni idag utefter bästa förmåga. Så vi har internationella studenter närvarande, vilket gör att jag kommer att prata både engelska och svenska idag. So, hi and a warm welcome to Kalmarsalen and the School of Business and Economics graduation ceremony 2017. My name is Maria Brengdahl Bengtsson and I got the honor today to guide you through this ceremony. So, since we have international students present, I will speak both English and Swedish so that everybody will understand. Det har blivit dags för dagens första tal. Det kommer ges av våra programansvariga Ulrika Melin och Gunilla Larsen-Borg. It's time for the first speech of the day that will be given of two of our heads of programs, Gunilla Larsen-Borg and Ulrika Melin. Welcome up. Ja, först så vill vi såklart börja med att välkomna alla här inne. Släktingar, kandidater såklart, lärare och personal. Varmt välkomna hit till vår examenshögtid. Och till Kalmar, en stad som strålar av lycka till. Tack för att vi har fått äran att följa er under de här tre åren. Under den utveckling som har skett, den tiden som ni har studerat här på Ekonomihögskolan. Vi hoppas de tre åren har varit oförglömliga, både intellektuellt och känslomässigt. Idag, det är dags. Nu ska ni tänka tillbaka på första dagen ni var här. Ni var förmodligen alla uppfyllda med liksom oro, förväntan, spänning och massa olika känslor. Men nu har ni trygghet. Trygghet i kunskap, nya vänner, framtida kollegor och konkurrenter. Och ni har böcker i bokhyllan, massor av litteratur som påminner er om alla kurser som ni har gått. Och det är böcker som ni ska läsa om igen. Mm. De är fyllda av kunskap, precis som ni. Kom ihåg bara att ta ut, att ansöka ska man göra om examensbeviset. Tre år här har ni haft, fulla av erfarenheter, möten, diskussioner och tentor. Ni lämnar oss nu. Men en del av er kanske kommer tillbaka till oss som kollegor någon gång i framtiden. Nu börjar livet, verkligheten, som vi talat om utifrån teoretiska perspektiv. Det ska nu egentligen börja. Ni ska ut i näringslivet. Ni ska påverka och utveckla. Och arbeta 40 timmar i veckan på riktigt. Ja. Det ska bli spännande. Ni kommer att skingras för vinden. Men ni kanske öppnar en ny Facebookgrupp, det vore roligt. Före detta studenter på Linnéuniversitetet. Kom ihåg att nätverka och verka över hela världen. Nu börjar framtiden. Tänk vad spännande. Vad framtiden kan innebära. Resor, familj och barn kanske. Och jobb. Ni kanske... Och ett utvecklande yrkesliv. Just det. Ni kanske är rädda att ni inte räcker till. Men det gör ni räcker till. Det är en lärdom för vuxenlivet. Man är rädd, men det går ändå. Och ni har mer färsk kunskap. Allt det nya näringslivet behöver för att utvecklas, det kan ni. Det är ni som kan det. Ni kan. Och när ni om några år ser tillbaka på den här studietiden, då hoppas vi att ni minns den med glädje. Och har användning för all kunskap ni har lagt till med att diskutera, presentera, analysera och bokför. Det vet jag ju. Det gör ni ju som proffs hela bunten. Vi önskar er lycka och välgång. Och ser fram emot att någon gång återse er. Ja, kanske som gästföreläsare hos oss. Och ni, håll gärna kontakten med oss, mejla oss, berätta vad ni gör. Det är alltid roligt att veta. LinkedIn kanske?
Vi vill avsluta med att säga tack. Tack för att ni valde Ekonomihögskolan. Och lycka till på er resa ut i näringslivet som kandidater. Lycka till, kandidater! Innan då vill jag också gärna säga att tänk på att det är sommar nu. Ni ska ha kul och ni ska äta massa glass. Kul glass! Andra tal som kommer ges av ingen mindre än vår prodekan Mats Hammarstedt. Now it's time for the second speech of the day that will be given by our prodi Mats Hammarstedt. Tiden går fort. Man märker det ibland, inte minst de dagar man slutar sin utbildning. Plötsligt är en utbildning som man en gång kände skulle ta en evighet faktiskt över. Idag känns det säkert inte länge sedan ni sökte till programmet, ni blev antagna och ni fick en väldans massa information om Linnéuniversitetet, om livet och studenten, och ni blev informerade om att det var inte samma sak att studera på ett universitet som det var att gå på gymnasieskolan. Då är den tiden över. Ganska snart kommer man in i studentlivet och man lär känna studenter vid det nya universitetet. Men man påbörjar en resa som är slut, som är klar idag. En resa som har sina toppar och dalar, precis som livet självt. Men som man också oftast bär med sig väldigt många glada och trevliga minnen. Det är en stor dag idag. Målet är nått och ni tar examen. Men det är möjligen också en känsla av uppbrott och adjö. Det är dags att gå vidare nu. Möjligen till ett jobb i Sverige eller utomlands. Eller väljer ni rent av att studera vidare. Oberoende av vilket så vill vi på Linnéuniversitetet tacka er för att ni valt att studera hos oss. Vi hoppas att vi har medverkat till att ge er kunskaper som ni kan ha glädje av och som gör att ni kan göra skillnad oberoende av vad ni vill att göra. Så ett stort tack till er alla för att ni valt att studera i Linnéuniversitetet. Vi ska avsluta, eller jag ska avsluta det här talet, men då önskar jag lycka till och framförallt säga ett stort, stort grattis till er som. Tack så hemskt mycket. Dagens första diplomering, och det kommer vara ett ekonomprogrammet med inriktning marknadsföring, och delar ut diplom kommer programansvariga Carina Leijonkamp göra. Now it's time for the first conferment of degrees, and that will be the business, the business administration and economics program specialization in marketing. And head of a program, Carina Leijonkamp, will present the degrees. Så ni är jättevälkomna. Samlade ekonomprogrammet inriktning marknadsföring. Jag kommer att ropa upp er en och en och ge er ett diplom, och sen vill jag att ni går fram här och tar emot publikens applåder så att ni inte bara springer ner. Okej. Johanna Blomqvist.
Kristoffer Hellqvist. Josefin Johansson. Lukas Lindberg. Monica Molina. Sabina Nilsson. Tova Persson. Fanny Pettersson. Hanna Pettersson. Karin Rosén. Louise Rundlö. Nils Sjöberg. Andreas Svensson. Robin Svensson. Rebecka Tivendalen. Och Jonna Öling. Och Rickard Österberg. Så det är ekonomprogrammet inriktning marknadsföring. Gratulerar. Ekonomiprogrammet med inriktning, ekonomistyrning och redovisning. Och utdelning av diplom, det gör programansvariga Ulrika Melin. Next up we have the Business Administration and Economics Program with the specialization in Accounting and Management Control. Ulrika Melin will present the diplomas. Ni är jättevälkomna. Ja, nu ska jag dela diplomen. Och när ni har fått diplomet, då går ni fram så här fint och sen tar ni emot folkets jubel. Okej? Okay? Klara Andersson Junka. Johan Antonsson. Olivia Bergvall. Oscar Beijerbeck. Justina Chilala.
Simon Dahlstedt. Amanda Fredriksson. Josefin Färm. Lisa Hock. David Johansson. Emil Johansson. Jakob Johansson. Pontus Johansson. Victoria Johansson. Ida Jonsson. Melinda Jonsson. Annie Järnesjö. Caroline Jönsson. Robin Karlsson. Louise Kronvall. Lukas Lindström. Moa Lundgren Lindberg. Heidi Nestlén. Johan Paulsson. Lina Persson. Nathalie Pettersson. Shedna Radinovic Lukic. Hampus Rönnberg. Filip Smedjevik. Alexander Steinko. Emma Strand. Ja.
Anna Svensson. Madi Tunsi. Simone Wernersson. Ellen Wilsund. Johanna Åkerlund. Jenny Östengård. Ulrika, och jättestort grattis till examinanderna. En till applåd tycker jag. Nu har det blivit dags för lite mer musik. Vi ska få lyssna till Uncovers tolkning av Can't Stop the Feeling. Now it's time for some more music. We'll listen to Uncover with Can't Stop the Feeling. Nu har vi kommit fram till dagens tredje diplomering, och det är av Human Resource Management-programmet. Och delar ut diplom jag programansvarig Gunilla Larsenborg. Now it's time for the third confirmative degrees. It's the Human Resource Management Program, and head of the program, Gunilla Larsenborg, will present the diplomas. Ni är jättevälkomna upp! Oscar
Granstrand. Linnea Gustafsson. Josefin Hansson. Maja Haraldsson. Anna Hermansson. Kristin Jansson. Sanna Jensen. Internationella affärer och presenterade plock kommer programansvarig Susanne Sandberg göra.
Now it's time for the last confirmed of the degrees, and it's the International Business Program. And head of the program, Susanne Sandberg, will present the diplomas. Jättevälkommen! Welcome, students of International Business Program. Both students attending this program for 3 years here in Kalmar at the School of Business and Economics, and also students taking a double degree from the Bern University. Welcome to the stage, and also welcome and thank you for attending, representatives from Bern University. It's really great to have you here to attend the ceremony, and I'm really proud and happy to stand in front of this great crowd of students. And I followed you during 3 years, already from the first course and the study visit to Lithuania. During the second year, when I checked all your courses for your degree exchange students studies. And also during the third year, for the final semester, the International Business Global Marketing course and the bachelor thesis in international business. So it's been a journey. A roller coaster, ups and downs, but I hope that now when we're at the end station, I hope you really enjoy the ride. I know I have. And I really wish you best of luck in the future. And now I will ask you to come one-on-one to get the diploma and your PIN. And then I will ask you to step in front of the audience to greet the great applause. And then please two lines here. And for the great applause at the end, okay? So we start with Maria Alamari. Yes. Yes. Victoria Angel. Fanny Bengtsson. Linnea Emar. Nia Fremål. Viktor Granqvist. William Jakobsen. Awesome.
Lindqvist. Erik Santonsson. Antina Schröder. Nathalie Tag Lindberg. Ann-Kristin Lall. Sofia Wilke. Lisa Winroth. Elin Åkerling. And these are the students attending the International Business Program for 3 years. And please welcome also our double degree students from Bern University, Simon Stempfli. En applåd. Tillkännage årets student för varje program. Ja. Först ut så har vi ekonomprogrammet med inriktning på marknadsföring och presenterar kommer programansvariga Carina Leon-Campiera. Now it's time to announce the student of the year on each program. And first we have the Business and Administration and Economics program with specialization in marketing. And I welcome head of the program, Carina Leon-Camp. Student på ekonomprogrammet inriktning marknadsföring. Jag börjar med att läsa motiveringen som lyder så här. Studenten har alltid visat högt engagemang, positiv inställning och intresse för sina studier, vilket har resulterat i utmärkta betyg. Studenten kan självständigt identifiera, formulera och lösa problem på vetenskaplig grund.
Årets student har också förmåga att integrera kunskap samt att med ekonomiska perspektiv analysera, bedöma och hantera komplexa företeelser, frågeställningar och situationer. Studentens kunskaper, färdighet och förmågor skapar goda förutsättningar att utföra kompetenta insatser som yrkesverksam när det gäller ekonomiskt inriktat arbete med fokus på marknadsfrågor. Kalmar handlade Borgares donationsfond, stipendium på 1000 kronor och äran såklart. Tilldelas Andreas Mensson. Tack så mycket. Jag gillar inte att hålla tal, alltså. Men jag vill tacka min familj som har kommit där uppe. Så vill jag även tacka alla mina vänner. Vi säger bara så, tror jag. Tack för det och grattis! Näst på tur så har vi ekonomprogrammet med inriktning ekonomistyrning och redovisning. Och presenterar jag programansvariga Ulrika Melin. Next up is the Business Administration and Economics Program with specialization in Accounting and Management Control. And present will head of the program Ulrika Melin. Du, welcome. Dela ut årets student på ekonomprogrammet under rubriken redovisning och ekonomistyrning. Och vi har en motivering här. Genom att vara en duktig och ambitiös student med strålande studieresultat samt att vara en social, hjälpsam och trevlig person har studenten varit en god representant för ekonomihögskolan och ekonomprogrammet. Studenterna figurerat i många olika sammanhang. Som att under 2 års tid har varit revisor i Kalmar S, haft ansvar för och samordnat räknestuk för studenter på Ekonomihögskolan och samt varit delaktig i vidareutvecklandet av näringslivsutskottet. Detta tillsammans med att studenten under sina studier i San Francisco var ordförande för den internationella studieorganisationen IEEC och dessutom utstrålar mycket positiv energi, gör utmärkelsen årets student. Att det går till Filip Smedjemo. Ypperligt tillfälle och tacka Linnéuniversitetet för den här tiden. Att börja studera har varit mitt absolut bästa beslut i livet än så länge. Så det tackar jag för möjligheten. Och jag vill även tacka alla mina vänner som jag har fått på universitetet här under min studietid. Det har varit mitt privilegium att lära känna er. Och är det någonting jag ångrar så är det att jag inte har lärt känna fler av er. Men stort lycka till där ute. Och sluta aldrig ifrågasätta och sluta aldrig utvecklas. Lycka till! Lycka och jättestort grattis till Filip. Näst på tur så har vi Human Resource Management-programmet och programmet så är Gunilla Larsson-Borg. Next up is the Human Resource Management Program and the head of the program, Gunilla Larsson-Borg. Thank you.
presidenter, så många speciella människor som vi programansvariga får glädjen att möta under de här tre åren. Valet är inte alltid lätt. Att välja en som ska vara årets student. Det är flera kriterier. Utmärkta studieresultat och ett engagemang utöver studierna. I år är motiveringen: studenten har visat ett stort personligt och socialt engagemang i flera sammanhang, särskilt för studentkåren och Linnéuniversitetets internationalisering, där hon, vet ni snart, har agerat mentor för internationella studenter. Utöver detta har hon uppvisat utmärkta, excellenta studieresultat samt varit en god representant för Human Resource Management-programmet. Kalmar Handlande Borgares donationsfonds stipendium att 1000 kronor tilldelas Kristin Jansson. Jag håller det kort. Tack så mycket. För internationella affärer, och för att dela ut har vi programansvariga Susanne Sandberg. Now it's time for the International Business Program, and I give you the head of the program, Susanne Sandberg. Ja, kära studenter inom internationella affärer. Som min kollega Gunilla just nämnde så är det starka studieresultat och engagemang som leder till denna utmärkelse. Och årets student internationella affärer 2017. Studenten har visat en positiv inställning och stort intresse för sina studier, vilket har resulterat i starka studieresultat. Nyfikenhet och ambition kombineras med en mycket god social förmåga samt drivkraft och engagemang, såväl inom programmet genom programråd och alumni-event som utanför programmet i studentföreningen Kalmar S. Därmed är studenten en utmärkt representant för såväl programmet internationella affärer som för ekonomihögskolan vid Linnéuniversitetet. Kalmar Handlande Borgares donationsfonds stipendium av 1000 kronor tilldelas Jonathan Karlsson! Och alla vänner och klassen givetvis. Tack så mycket, lycka till allihop. Tack för det. Nu är det dags för lite mer prisutdelning, nämligen uppsatsstipendium. Så därför vill jag välkomna vår podikon Mats Hammarstedt upp för utdelning av dem. Now it's time to announce some thesis grants, so I give you the Pro Dean, Mats Hammarstedt. Det första stipendiet är ett stipendium för bästa examensarbete på kandidatnivå. Det är då ett stipendium på 10 000 kronor från Kalmar Handlande Borgares donationsfond. Och motiveringen lyder så här: författarna har tagit sig an ett viktigt och mycket aktuellt ämne. Med ett stort engagemang och kritiskt förhållningssätt har det bidragit med ny kunskap. Den mycket välskrivna uppsatsen visar på gedigen teoretisk såväl som praktisk förankring. Genom sin studie av revisionsbranschen visar författarna hur digitaliseringen och förändrade risker medför att det måste ställas nya krav för auktorisering av revisorer och att universitetsutbildningarna för revisorer behöver utvecklas och matcha dessa krav. Priset tilldelas examensarbetet Revisionens digitala transformering ställer nya krav på utförandet av Johan Antonsson, Lisa Haak och Johan Paulsson. Thank you.
det vi fick fram. Så att ja, vi vill tacka för stipendiet och även vår handledare och våra opponenter som är här som har utvecklat vår uppsats. Tack så jättemycket! Tilldelas examensarbete på kandidatnivå med inriktning International Business. Och nu en notering på engelska. The study focuses on a dynamic new industry that has international potential. The degree project provides a consistent encompassing literature review as well as a thorough empirical study of Swedish and SMEs. The analysis is performed at a high academic level and the results are valuable for the potential development of a new international industry for Sweden, clean tech. Priset tilldelas att examensarbetet. Why are Swedish clean tech firms failing to internationalize? Investigating barriers and drivers and their influence on internationalization decision of private Swedish clean tech companies. Av Oskar Karlsson och Fredrik Lundqvist. Ja, vi tänkte också säga några ord då. Vi tackar så mycket vår handledare och vår examinator och även de som opponerat oss för all guidning genom detta arbetet. Det är ni som har gjort det här möjligt. Tack så mycket. Tack. Ett tredje och sista diplomet eller stipendiet är då för bästa examensarbete på kandidatnivå med inriktning organisation och ledarskap. Det är också på 10 000 kronor och motiveringen lyder: examensarbetet behandlar den digitala övergången till effektivare kommunikation som i vår tid krävs av de flesta företag. Studien presenterar på ett föredömligt sätt de konsekvenser som digitalisering får både för affärsmodeller och för organisationen i stort. Resultatet är ett examensarbete med både teoretisk och praktisk relevans. Det tilldelas examensarbetet Vägen är mödan värd. Jubla lite till sen. Den digitala transformationens påverkan på organisationer. Johanna Bengtsson och Ginja Gustafsson. From Stiftelsen Henry och Sylvia Toft. The last grant of the day will be presented by Lars Kjellemark from the Foundation of Henry and Sylvia Toft. Välkommen upp! Jaha, det är en stor ära för mig att vara i Kalmar. Jag var här för ett år sedan också och delade ut lite pengar. Och jag representerar då Henry och Sylvia Toft stiftelse i Stockholm. Och jag är släkting till dem. Det är min far och faster. Vi har glädjen att i år dela ut 100 000 kronor här i Växjö, Kalmar.
och 100 000 till systerorganisationen i Jönköping, Jönköping University. När jag bara kom hit och fick höra introduktionstalet utav de här två damerna så blev jag lite bestört, för det var mycket hot i det. Jag hoppas att det inte tog det alls för allvarligt. Det var frågan om 40 timmars vecka där ute, familjebildning, med mera, med mera. Livet är inte bara så hårt. Det är ju direkt ingen, så att säga, introduktion för de här vackra pojkarna och flickorna att börja prata om det. Jag har överlevt ganska många år efter mina examen, både som vd, sjöofficer och pilot. Så att det finns mycket glädje där ute, och jag har skaffat familj också. Jag har lyckats få två barn. En av varje, det var ju lite knepigt. Men det sköts ju med hjälp av spermierna hos mannen, att det blir en flicka också. Så det var en inställningssak bara. De börjar bli till åren komna också, mina barn och barnbarn. Så de kanske har dem som elever här snart, både i Växjö och Jönköping. Det är glädje att stå här och se alla dessa vackra flickor. Nej. Speciellt idag, en dag då jag fyller 73 år. Och jag har hört efter om man kan få tag i en medicin. Ni klappar händerna för en yngling, förstår jag. Det är så att det forskas så mycket att man ska få tag i medicin som gör att man åker tillbaks 50 år i ålder. Jag ser fram emot den medicinen. De här två eleverna som har gjort ett fantastiskt arbete heter så mycket som Michelle Lauritsen och Antina Schröder. Det var väldigt populära kvinnor det här, med sådana applåder. Den här stiftelsen som jag då tar och representerar stiftades av Henry Toft och Sylvia Karlsson som gifte sig. De var duktiga på mycket, de skaffade sig mycket företag, men de var helt kassa på att göra barn. Det blev inga barn. Det blev en massa företag istället. Jag vet inte om de firade jul med företagen eller vad de gjorde för något. Men det blev pengar över. Och i år och i förra året också så delade vi ut 100 000 kronor till Växjö, Kalmar och 100 000 till Jönköping. Nu ska de här flickorna, Michelle Lauritsen och Antina Schröder, få dela på 20 000. Och vi har inga krav på att de ska hålla på och göra något speciellt för de pengarna. Vi kan dra till Mallorca imorgon, det går flyg från Kalmar och från Växjö. Ni kan åka till New York kanske, eller ni kan gå på krogen ikväll. Vi behöver ju koppla av efter tre år. Det har naturligtvis varit ett helvete med alla dessa lärare som och tentor och så vidare. Men, ja. Jag har en motivering här. Det är ju ingen som förstår vad som står här. Det står outstanding thesis and family business. With an experience, with an extensive study of multiple family owned businesses in a peripheral region, this thesis provides deep insight into how small and medium sized firms can strengthen their positions in the international market through implementing responsible practices in their business. Ingen som förstår det. Det har ju ingen betydelse. De kommer att bli ett verkligen
i framtiden någon som kommer tala om vad det här är och så blir egna företagare och så vidare. Jag är övertygad om att det här som det står på bägge sidor så de är delar på det här. Jag ska be att ni tar och stiger fram till mig. Jag är inte så farlig som jag ser ut. Det är så lite halt till dem så ni kan springa ifrån mig. Till pantbanken med själv och säkert få 5000 kronor från. Eller så kan ni inteckna det och kan ni få 25000 för framtiden. Nu är det så att det står likadant på det här. Så att ni får ta varsitt. Normalt brukar man stå att det går till dig va? Och så ja, det kan man ju kan ändra på det här ståkan. De har säkert lagt i kopieringsapparaten och sånt. Lycka till! Vi är lite av det kortare slaget här. Vi vill också börja med att tacka vår examinator och vår handledare som har hjälpt oss genom det här projektet. Vi har haft en slitsam tid i Karibien där vi har undersökt small medium enterprises och hur de jobbar med corporate social responsibility. Och självklart vill vi tacka vänner och familj, båda två tror jag. Ja, det var väl det. Tack, tack så jättemycket! Att avrunda den här ceremonin idag. Och jag vill passa på att tacka för mig. Men sen vill jag också tacka våra examenskoordinatorer Evelina Dahl och Michaela Westerlund för att ni faktiskt har gjort den här ceremonin möjlig. Och såklart också ett jättestort tack till vår band Uncover. This ceremony has now come to an end in our song Celebration. Thank you all for coming and congratulations to our graduates.